God morgon alla kära vänner här på YouTube. Så här ligger det till idag. Fan vad det blåser. Idag är ingen vanlig dag. Ni har bombat min Instagram. Ni har alltså slaktat mig på DM. Ni har bara skrivit säkert 1000 stycken. Alla bara, irritera Antonija, när kommer den? Lalalala. Idag är det dags. Jag är på väg nu till stranden tillbaka. Jag har varit och hämtat en sak, sa jag till Antonija. Men jag måste ju spela in det här introt till er. Så att jag tar en cirkel här i lilla, vänta, trädgården typ. Idag är irriterad Antonija, det är dags för det, vi ska filma. Antonija tror att det är en vanlig vlogg som vanligt, men det är det ju absolut inte. Utan nu ska vi tillbaka till stranden och mitt mål idag är faktiskt att Antonija ska typ nästan göra slut med mig. Alltså på den nivån ska det vara, det ska vara så grovt. Så att ni kommer skratta åt de andra irriterade Antonija som vi har gjort. Idag ska vara brutalt. Typ som den här gången jag gjorde det här med tandborsten. Om ni kommer ihåg det. Om ni inte har sett det, så vi spelar upp det en gång till här så kommer ni se. Antonija? Vad? Håller du på att borsta tänderna? Ja. Ja, jag behöver nog också göra det faktiskt. Smakar bra? Vad? Lägg av dig, åt. Smakar bra? Jag har doppat din tandborste i toaletten. Mm. Haha. Tror du inte på mig? Nej, det gör inte. Lägg av. Jag har doppat den i toaletten. Jag skojar inte, jag har doppat den i toaletten. Lova på vår kärlek att du har doppat din toaletten. Jag lovar på vår kärlek, jag har doppat den i toaletten. Skämtar du? Så grovt ska det vara idag i alla fall. Så det kommer ni få se. Jag har ju blivit helt besatt av TikTok på senaste tiden. Så jag har hämtat mycket inspiration där av så här massa idioter som gjort jättegalna grejer. Så idag, idag är det dags. Idag ska vi göra det värsta. Hejdå! Va? Jag har den här under armarna ju. Ja, exakt. Va? God morgon! Shit, vad kallt det var! Skrik inte. Och jag höll min telefon. Åh, helvete. Sakna jag ens. Men för i helvete! Ah, det kommer röven! Next time. Skrik inte, du väcker allihopa. Åh! Förlåt, Sebbe fick på dig. Det är din brors fel. Va? Nej. No. Sluta! Fan! Satt du i halsen? Ja. Jag vill ligga här. Hur går det, tycker du?
Jättebra. Nej. Ska vi ligga här idag alltså? Jo, men det blir bra. Bra? Ja. Vad pratar ni om? Aj! Vad pratade ni om? Han och hans böcker. Sluta. Jag orkar verkligen inte idag. Nio. Solskyddsfaktor 10. Ja. Du kommer bränna dig. Nej. Jo. Den här måste du ta. Vänta. Smörja min rygg. Den här. 30. Sluta. Kom. Det räcker. Lägg av. Fan, Jacke. Lägg av. Hallå. Sluta. Det är kul. Det är slöseri. Ja. Jag har betalat för det. Du kom på mitt bröst. Sluta. Vadå, ska du ligga här? Sluta då, det är slöseri. Då tar jag din stol. Sluta då, det är pinsamt. Lägg av. Oh my god. Oh my god. Jag fick hela stranden i käften. Mina fejkbussifosslen! Antonija, vad snygg din stol blev. Fast den här kommer. Det var så jävla onödigt. Nu måste jag gå och duscha. Nej, men fixa stolen. Måste fixa stolen. Alltså, kolla på det här. Kolla på det här. Oh shit. Vattnet och pussas. Är ni med? 1, 2, 3. Men vad hela YouTube. Det var så jävla. Fan, de pölar. Nej, men sluta. Så jävla trött på det alltså. Nej. Jag orkar inte.
titta vad kallt. Hej, kasta is, oh jävla. Oh my god, det var så kallt. Alltså jag kommer få en urinvägsinfektion. Oh my god. Fast nu har vi inget. Nu har vi is kvar här. Slut. Fan. Jag trodde du var i badrummet. Nej. Hallå. Varför? Jag tänkte att jag skulle duscha fram. Vad fan? Nej men fy fan. Det hamnar lite på. Vänta. Varför? Jag ska ju för fan in i duschen nu. Får se, får se bara. Ja men åh, jag känner att det rinner. Fan, men, Antonija, jag vänta. Jag. Vänta, jag ska ta bort den. Om du kan bara. Onödigt. Nej. Sluta. Inte på mig. Inte. Inte på mig, jag ska flyga i det här. Vad gör du? Åh, jag kommer börja gråta. Nej. Det hjälper mot brännan. Alltså. Det hjälper mot brännan. Jag kan inte andas in med näsan för det åker upp här. Baby, gå och duscha, jag fixar. Jag städar för din skull om du går och duschar. Jag vill inte ens veta hur jag ser ut. Jag har fan yoghurt upp i hjärnan. Åh, vi ska ju åka om 50 minuter. Yeah. Oh my fucking god. Alltså dra åt helvete. Så det är yoghurt överallt. Crème fraîche. Men det spelar ingen roll. Jag säger det he, ha, he. Jag skriver i min evig i bordet. Är det där, är det dur? High five. Nej. Hörru. Ja. Lite. Alltså du går alltid över gränsen på de här jävla videosarna. Nej. Jo. Kolla hur det ser ut. Ja, jag luktar bajs. Vi ska till flygplatsen om 20 minuter. Jag du måste vet. Äta ja, och duscha. Och jag inte du måste byta om. Har du packat färdigt ens? Nej. Men Antonija, du måste packa. Sluta! Nej! Nej! Jack! Nej! Sluta! Gå bort! Okej, jag lovar. Vi kör ett avslut nu. Så. Nej, nej, inget. Lägg av! Stäng av! Stäng av! Hörrni, det här är slutet på den här videon. Antonija kommer mörda mig om jag fortsätter filma. Men jag vet att ni älskar de här videorna. Så vi ses igen. Vi kommer göra det igen någon gång någonstans. Hejdå.